Pappa? Nej, din pappa är inte här. Det här är täcket som talar och täcket måste fortsätta. Du måste upp nu. Sova. Vad är det, din lilla morot? Mayday, mayday! Det är bilsvarubben! Hjälp mig! Akta dig! Gatsa! Bil! Jag kommer över! Vad är det som pågår här? Men vet ni vad jag tänkte? Att jag ska fixa en fest! En fest? Nej! Tada! Idag är allt slut! Det är slut med att ha tråkigt!